Det är min. Rött där. Jag tar över lång. Nej, nu är jag rött där. Nice hill! Hild! Hild! Bra eko. Vi pushar ner här, Nicky. Alltså vinner vi den? Feel the heat, taking your life, MVP, heal is on fire, make them cry. Jag ska rotera Kitelle. Kitelle löser. Stay A someone, someone stay A. No, oh, it's B, it's B. Ah, vad snyggt det var. Bra där, bra! Dök på B. Nice hill. Nice. Det är nere än jag då. Är det upp till vänster? På den sidan. Jag kan komma bakom dig snart. Åh, snyggt! Sist var det någon som hoppade av dem. Nej, egentligen double doors eller rampen. Nyck! Oh. Bra hill. Nej, det är svårt. Jag vet inte hur man pickar här riktigt. De har lagt tre granater på B, så de har bara en flash kvar. En inne A. Inte planta för dig. Ja, nej. Alltså, det är så snyggt. Akta där, Hild. De ligger oss hos oss på bra ställe. Enemy. Kommer förmodligen donut så småningom. Sista kan vara donut nu. Bingo, akta B-main där nu. Eller vad det heter. Nej, men det är Hild det löser. Ja, ah, jo. Det var ju dit han gick. Nice. L. En till då. Nej, det är så jävla fint spelat alltså. Snyggt. Fan vad ägna de blev. Jag kommer dra nej det här i fönstret så... Jag ska inte missa. Akta eld, nya. Spring. Så. På kartan. En kräck då. Åh, jävlar, Hild! En seter.
Vad fan var det? Han har en flash för den. Ja. Nej, jag vet inte vart han var. Han är nere på rafter. En bakom, de har redan pushat genom hatt. Han var jävligt snabb på att pusha igenom där alltså. Du hörde han till höger. Hörde du va? Ligger en AK nere för dig. Åh, oh, på braket! Det är så jävla vackert alltså. Okej, okay, de är inte här. Kommer de B, nu kommer de B. Tysta där också, sight. Nej. Eldar sandbags. En stor kolta. Där han död. Snyggt. Smoke sight. Nej, en kort fortfarande. Fan, två korta. Oh, team flash. Ni har bomben. Rutta och gå B. Ja, ni är så långt. En kvar planta. Planta den, okej. Ställ mig i smoken och planta för att man är kort. Det här hinner vi det. Nej, jag dödade den på kortet. Jag tappar. Jag låste ladder. Kom bort dig. En kvar någonstans. Jag har tappat på det. Kom bort dig. Sandbags sista. 50 sekunder nu. Ligger default. Han är uppsight, han är uppsight. Han är bakom röden uppsight. Åh, vad en till i min. Om man är plantad. De smakar. Jag pickar B. Jag pickar inte guld. Jävlar, jag bombar. Pickar guld. Åh! Oh, oh, wow! Vi går för det, va? Vi går, kom! Vi går! Sista kort! Sista kort! Ja, bortan är skadad. Skadad. Det springer roll! Han kan vara hur skadad han vill. Hilt ska klutcha snyggt. Jag tror inte han såg. Vad är det? Vad är det? Ja. Gå av, Macke. Jag kommer. Bara spring in och... Snyggt till! Så det är fått. Det är så bra spelat lite. Sista ljusen. Nej, vatten. Han är i sight nu. Nej. Det var rätt sjukt faktiskt. Ja.
Nice. Så ja. Nära. Kör vi bussen, kom. Ja, det är den uppe. Jag står han på sajt. Det var därför vi skulle köra bussen. Nej! Två banan. De gick tillbaka dock. Oklart vart de går. Nej då. Conne. Sure. Jag bara står eller? Nej. Nej. Dålig timing. Ja, man tror att man har dem. Bra, Kitte. Throwing flashbang. Smoke. Bakom dig typ. Ja, han lät från heaven. Åh, vad bra call. En kvar. Oj. Oj. Helt himmelssjukt. Åh, väg där de blev. Galen. Anta. En mitt på sajt, en vault och i sandbags typ. Pussar den ram. Han gick upp. Anka typ. Ja. Bra. Bra. Åh, oh, man så nära. Smakar efter det igen. Yeah. Oh, jävlar. Ace. Ja, jag skadade honom bara. Nu är han back. Get no step. Hur då? B. Är det B? B-trappa. Nu är det boys. Nu lever de. Jävla ficka. Ja, en har pushat genom B. Han är CT. Inte bomb. Sista är CT ska jag tro om jag fick han. Han är träffad. Han är träffad. Åh, vad gör det snyggt att jag måste skapa.